TNT doppade i honom. Ni får säga till när ni börjar spela. Wow! Jävla snyggt! Va? Spelar ni in? Nej, jag gjorde fan inte det! Fan syn. Också! För mig. Ja. Jag ställer framför dig, okej. Okay. Och nej, finken står bakom. Okej. Okay. Ja, och backa in. Ska du ha bredsidan? Nej, det där blir bra. Ja. Ja, du står bakom. Wow! Aj! Vad hände? Du flög bort! Jag boostar till. Jaha! Du står ju framför, så jag kom. Så fort jag kör på någonting så slutar boosten. Ja. Woo! Och så hoppar du iväg där. Sluta, jag mobbar. Aj, aj, aj. Jävla trastock också. Ja, de är ju jätteroliga de här bilarna. Jävla, ska jag slå det med min moderat bandyklubba? Loxans där, men den kostar ju asmycket. Ja, 4,3. Oj! Vad gör ni? Jag vill stå missar jag. Woho! Jag klarar mig ganska länge. Missade jag ni gjorde? Ja, men vad fan? Vad glider? Vad fan? Där. Hockeyklubban. Moderat nej, det är golfklubba det. Hockeyklubba. Hockeyklubba. Så dog du också. Ja, men du har ju kört på mig så mycket. Jaha, kunde du ta upp den? Ja. Okej. <Okay. laughs> Ja, du hoppar över den där. Ja, du. Så kan man ju också göra. Jävlar, vart tog du vägen? Åkte ner i slänta. Åh! Oh! Landar du på honom? Ja, rätt på. Hoppa det är trevligt. Bra kvala! Nej! Vad är det? Spränger sig själv. Jag höll måste... en granat. Jag så åkte softis nära mig. Nu måste jag... Vet att jag måste vänta 5 minuter på att beställa en ny sån där? På riktigt? Ja. Varför då? Men du har ju den här som jag har ju. Ja, men jag kan inte beställa någon bil på 5 minuter. Nu har du hår också. Ja, precis. Vilka lädermössa. Vad? Vad får man när man dör? Då kommer man till helvetet och får lädermössa. Alltså, du är trött idag, Figgen. Ja, jag gick upp klockan 5. Om du har magnethelikoptern och magnetar fast raketbilen. Och så ja. Kör du raket. Vad händer då? Det går inte. Fan. Kommer jag bort här igen då får vi se om Figgen kan låta mig spränga mig. Ah, jag åker efter Figge nu. Rent tekniskt sett så sprängde du dig själv. Nej, det gjorde jag inte. Det stod Figge, blew you up. Det var så här politikersvar. Ja. Egentligen. Nej, alltså jag tar inget ansvar. Jag höll bara granaten. Det var du som ja, exakt. Då var ju alla andra som dog av granaten. Ja. Det var ju dumt att alltså, det stod med ett maskingevär och skjuter. Det var ju dumt att du gick in i kulorna liksom. Ja, ja. Jo. Jag hade åkt upp där. Ja, jag tänkte att jag träffade bort mig. Det tänkte det jag. Det kommer jag med Meteorite stoppat i hår. Åh jävlar, det gjorde du! Meteorite! Meteorite! TNT! Stoppad i honung! Gott. TNT doppad i honung. Ni får se till när ni börjar spela. Wow! Det är jävla snyggt! Va? Spelar ni in? Nej, jag gjorde fan inte det! Fan syn. Också! Det måste spela in förut när jag landar på dig. Vad gjorde ni för jag hoppade upp på meteorite. Han hoppade upp på bilen. Jag ska bara fråga med polisen. Fan. Måste bara Lester, demolester, vart är du? Jag satt och sa där jättelänge och så kom dök upp som skämt sen i single player. Det var roligt. Ja, Lester, de säger demolester. Ja. Jaha. Okay, han säger ju creepy Uncle Lester när man är kring. Ja. Ja. Creepy Uncle Lester. Vem är polisen efter nu? Mig tyvärr, jag kan ringa. Det var bara ren tur, jag bara hade fart och rakt på. Så jag... Landar uppe på den. Ja. Ska spela in, ska se vad det går. Akta polisen. Är det en polis där? Nej! Nej, varför fick du polisen efter mig? Nej, han körde in i mig. Ja, det var du som fick polisen. Ja. Prova igen då. Åh, nej! So close. Jetsofar. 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 Jetsfylking so far. Mishmon. Jag kan wow. Skicka iväg han lite så här bara. Måste komma in i... Oj! Jädrar, där försvann hälften av din bil. Ja, det gör inget. Okej, rakt. Okej, bara rakt. Nej, jag hoppar fel! Din gamla snepek. Flytt på det slutet. Du är... Snerrökare är du.
rackabajsare. Nej, men fan, jag hoppar över. Det blir så jävla boost på den här. Ja, men det... Jag måste... Ja, den fjonkar till framåt när man hoppar. Alltså, ja. Era... Sluta följa efter mig! Han är arg. Ja, det är inte grann. Ja, men nej, de förstör ju videon. Ja, men så kommer det visa in i mig. In på flygplats här. Ja. Nu ska vi se. Oh! Nej! Oh, det där var so crush, but yes, so far. Yes, so crush. Jag försöker att inte köra in i... Nej, kör inte in i mig! Nu var det de som körde in i mig så fick jag jävla skitstjärna. Stjärnan. Stjärnan är skitan. Nej! Oj, sorry. Och så fick jag världens hårdaste skylt i arslet också. Fan, vad det boost där uppe. Ja, det är party här. Ja. Det är snutskraft. Party. Håller vi se. Så kan man göra. Så kan man göra. Det kan man vara. Igen. Det är jag. Stanna. Okej. Okay. Det är en massa poliser för mig. Oj, inte nu. Eller? Jo. Ja, men hoppa in hos mig så ringer jag. Save my life! Save my life, save my life, save my life. Ja, jag tänkte också på den. Batmobilen. Fan, det var ju en snut inne på. Så. Nu ska du få se här. Ta mig till flygplatsen sen. Taxi, ja. Softies. Din jävla Uberbil. Hej. Woohoo! Ja, du tar mig verkligen in på flygplatsen. Jajamän. Det är bra drag. Kan du kontrollera den här bra, eller i luften? Ja. Ja, är ni där uppe? Så, nu är vi här nere. Thank you. Ja. Den här var ganska rolig att åka på när man hade fallskärm så här, man kunde falla ut. Hur boostade jag? Tutan. Nej! Precis när du riktigt är. Jag tar i handtagen så bara pjong borta. Jag såg inte ens eldstrålen bakom dig. Det var lite roligt. Så är det lädermössan du har gett mig. Ja, varsågod. Det får jag också ibland. Alltså, får du det? Ja. Jaha. Speciellt när man dör och så respawnar och grejer. Ja, kan man göra så här, tror jag. Inte på den där. Okej. Okay. Jävlar, så kommer du få bakom. Men den där bakom dig går. Den bakom mig? Ja, för det är inga räcken på dem. Ja, den på planet, eller? Den här, ja, den här till där, vänster och den rakt fram. Och den, ja. Okej, okay, då kör vi den. Jag ska bara stå här och blöka. Du kan ju boosta bort över... Ja, det är ju en bil. Du kan ju boosta över hela skiten och ut i havet på andra sidan, så du är medveten om det. Ja, tack. Oh, we got leave. That is fine for... Hej då! Och nej, nu hoppar du ut. Ja, det gjorde jag. Jag hade ingen fallskärm. Nej, det hade du inte dig. Du... Oh, jag dödade dig tydligen. Ja, det gjorde du. Ja, det var för att du var förare av bilen säkert. Ja. Nej, men ska vi börja bara köra omkring lite? Ja, det tycker jag. Men nu vart det ju ljust och fint här också. Välkommen in! Jag har alldeles strax en plan, så att säga. Ett plan. Ah, en plan. Jag älskar ju jag kan ge dig lite boost här i början när du ska åka iväg. Ja, jag kan ge dig lite tyngd här. Ah. Snyggt! Jag spelar in här, nu börjar vi. Hej hej! Välkomna tillbaka till GTA! Nu ramlade jag ner fan också, jag gjorde så jävla snyggt topp. Vi har... Vi har finken där också då! Hej hej! Och det är superkaos och allt går till helvete. Men vi har roligt ändå och det är så trevligt. Vad fan kör du någonstans? Han ser in i hangaren. Ja du, vända. Han kommer ju åt helvete här. Oh jävlar! Oh, vart ska du ta dig? Nej. Bye! Nej! Vad händer? Han körde ut i vatten. Du ska nog fälla in dina hjul också, Figgen. Ja, just det. Tack. Någon som vill hämta mig. Ja, jag kommer med min superbil. Hämta mig och min lädermössa. Mm. Har du på dig lädermössa när du simmar? Ja, annars blir flinten så blöt. Okej. Okay. Förstör flinten. Nej, jag kommer inte igenom här. Jag får hoppa här. Jag kommer softies. Ja, precis. Nej, inte köra på mig. Nej. Du har landningsställe ute, vet du. Ja, det är för att jag tänkte landa ju. Ja, men titta vilken bra landning. Ja, men det där. Din Uber har kommit. Sämsta vinkeln ner emot. Nej, nu hoppar du ut i vattnet. Woohoo! Nej, jag ska hoppa över här. Aha, du tänkte så. Ska jag ställa mig på den här jäkla... Nej.
vapen. Nej, du, jag åker bakifrån istället. Om du hoppa framifrån och ställ dig mellan motorerna där uppe på. Motorerna! Det tror jag borde gå. Fast planen sprängs ju ganska lätt också, tänk på det. Ja, visst. När du landar på det. Det räknas som att man krockar med det. Aha. Åh, nej! Fel! Vilken? Jag går för långt bort. Du får nog köra fallskärmen kanske. Ja, det kan man göra. Jag hoppar längre bort ifrån så. Glida på. Undrar om jag kommer iväg här. Det ser lite kort ut. Jaha, du får... Det är oklart, det märker vi snart. Jaha, backa. Backa. Nej, det kommer inte gå. Nej, lite fort där. Ja, det gick inte fort. Men det ska... prova den sista gång bara. Ja, gör det. Jag lär mig aldrig av mina misstag med hur nära jag ska hoppa. Du kan nog vara ganska långt ifrån. Typ ja, jag tror fan det. Och sen bara dra fallskärmen direkt. Ja, kör så. Fallskärm. Och ska se. Hej, hej. Nej, för snabbt. Så, nu ryker. Om hon är bakåt. Ja, så du kanske vill åka nu innan vi sprängs. Ja, jag åker och byter plan. Det låter som en plan. Ordvits. Vad roligt. Man kan ju ta inne på flygplatsen. Kom igen, du, kom det, igen, det här, kom igen, kom igen. Du gjorde det precis innan. Ja, det var det verkligen. Det var lite nära, må jag säga. This is Delta Airline 5477, gång den flygning. Jag tänker att alla piloter, de mumlar. Nu, ja, det gör de. Ja, det är inte så noga vad de säger. Finns det ingen så här Herkulesplan här? Herkulesk plan. Herkulesk. Herkulesk. Där har vi. Där var den rackare, ja. Den ska jag hoppa på. Jag hade hittat en... Oj, jag klarade mig fast jag inte hade någon fallskärm. Jaha, du hoppar av. Den här borde jag kunna stå på. Ja, precis. Det borde gå. Det är svårt att stå på de här för det blir så buggigt. Juhu! Gör du? Han parkerar här. Fan, vad fort du backar. Hoppar du in i hangaren? Det fanns ju en bredvid. Jaha, den såg inte jag. Den hade nog inte spånat när jag tittade. Den såg inte jag. Då kan Finken ta den här kanske. Ja, så åker jag efter och tittar. Ja, det var ju så coolt att kunna öppna luckorna i de här och köra in. Ja, ja, för fan. Och bara köra in, ja. Ja. Eller med motorcykel här direkt för att det skulle vara coolt. Ja. Vilken fin pullover du hade. Ja, tack så mycket. Jaha. Den är från Ikea. Jag byggde ihop den själv. No, it's a cardigan. Okej. Vi har lite turbulens här. Dum och dummare skämt. Jaha. Oj, oj. Jag håller in handbromsen här. Jag hoppas det går. Ja, det är när polisen ska stoppa dem. Nej, jag tycker... Sorry. Förlåt. Nej. Där ser du din lilla bilkropp. Fan också. Din lille säger till bilkropp. Jag råkar få upp en jävla meny där, för jag höll in en knapp och tryckte på en annan. Då öppnades den här escape-menyn. Eller home-menyn. Åh nej! Åh nej! Figgen bombed you. Softies bombed you. Det var så nära att vi klarade det. Det var så nära. Ja. Vad oväntat, jag fick det på film. Jag fick med det i vinkeln. Det står ett likadant plan där om ni åker tillbaka. Just det. Kul att vara sponsrad av Messi i övrigt. Ja! Här har en chokladask och en smäll på käften. Den här GTA-video sponsras av Messi. Lite oväntat. Jag kommer! Nu är det två nya plan där. Ja. Yes. Var det mer oväntat med typ Libresse eller någonting? Det här vore jätteoväntat. Nu du blöd lite extra. Kom igen! Och hej! Och skjuter dem som bara, tänk om man hade Libres. Ja! Tänk om jag hade en liten rumpboll. Jag vill säga, apa, faller alla. Aj! Fan! Fy fan, vad fult! Tror du har skjuts, Figgen? För du spånar väl här ute någonstans? Jag står bara och väntar så händer en massa konstiga grejer överallt. Jaha, det är ju perfekt. Först var det ett plan som flög upp och ner i vattnet, så kommer den jävla Figgen i fallskärm hoppa in i väggen. Åh jävla vad när du var klocka snuten. Nej då. Se, kan jag se er här med min lilla snippor? Jag tror du ska känna honom. Ja, det är lilla like a glove. Där är han, ja. Vänta lite. Vänta. Åh, oh, nej. Det kan jag du boosta upp och ner? Jag mår illa. Ja. Kan du? Prova. Ja. Åh. Hej då. Skitbra.
Så ja, du hamnar upp på like fan vad snyggt det var om det hade stått bilar precis där och du bara wow. Oh! Oh! Vad i helvete hände? Jag gick in i min bil! Bail! Nej, vad fan, den brinner! Hoppade du upp i vingen? Nej, alltså jag stod där och sen... Wow! Kan man döda folk med den? Ja. Eller det var ju tydligt, det såg jag ju. Jag tänkte så här, om jag skjuter en fyrverkeripjäs kan jag inte göra någon skada. Nej, det var för fasen. Ja, det var tydligt där. Jo, jag stod på vingen där och... kolla på er och sen skulle hoppa in i bilen, då sprängdes allting. Jaha! Det är väl små skador och grejer hela tiden liksom, tänker jag. Ja. Ja, när man står på den. Visst, kan man bara springa in de här. Men då får man ta ett plan istället. Och där kommer du. Det är bara lite trångt där. Det gillar du. Ja. Sen varför jag nynnar på Game of Thrones vet jag inte. Nej! Tänkte du boosta mig, eller? Ja. Såg du vad planen for rätt upp där? Nej. Såg du inte det? Jag körde och boostade rakt in under planen. Jaha, nej, för fan. Det jag såg var ingen plan där. Brum, brum. Wow! Vad händer? Var det du? Ja, jag körde in under planen. Oh, shit! Satt du i det då? Jag har ingen framhjul! Jag ska lyfta i alla fall. Jag kan inte styra åt höger och vänster. Du tappar du framhjulet? Det är aldrig sett. Du körde sönder skiten. Nej, inte jag heller. Jag visste inte att det var en funktion ens en gång. Man lär sig något nytt varje dag. Ja. Jag till. Tappar. Ha! Oh yeah. Nu jävlar, ska vi se. Kör mig till lämsta flugplun. Flugplun itis. Och kolla nu då, kolla nu då. Nej. Oj. Oh. Jävlar, högt upp jag. Stod nästan still i luften där en stund. Vi landar på... Yeah! Oh yeah! Så! Det var en skitsnygg landning, Fredrik. Ja, det var det. Så här gjorde jag när du satt i den. Nej, nu hade jag ingen boost bara för det. Ja. Ah. Snart. Nu. Oj! Nu hör jag Figgen som flyger här runt. Ja, jag skulle vilja boosta över honom. Det vore skitcoolt. Gör det! Jag gör det. Jag gör det. Nu. Det blir perfekt. Det är inte fatt! Nej! Jag försöker bromsa. Nej, oj! Nu råkar jag stänga av motorn. Det var inte så bra. Aj, gör inte det. Nej, det blir så tråkig stämning då. Kan inte du komma och flyga där igen? Kickfass! Kickfass! Kockor. Kockor. Kacka! Oj, så ska vi se om jag kan hoppa över. Hej, UFO! Hej, Stan! Oh, jäklar! Då ska jag bara stå här och bara... Ja, jag ska bara vända så kommer jag. Ja, gör det. Jag kan försöka... I'm vending! Om du hinner. Och vi kan få gå riktigt gott här. Nu kommer jag in. I'm vending towards Figgen. Jag ser dig nu. Inte. Där ser jag dig. Åh! Nej, det är vatten då! Epic shit! Oj, jag kanske ska kolla rakt fram när jag flyger också. Inte. Fast det var vi hade en liten trio där. Vad långt bort du var. Hej. Hej. Hopp. Hoppa i, Figen. Du kommer ju få. Nej, men inte rätt vinkel. För det är ingen här. Så jag skiter i det. Du får öva lite så länge. Jag kom på att jag också hade hjulen utstängda. Nu är det jul igen. Åker jag bort hit och ser om det finns en till plan då. Har inte spånats riktigt än, va? Netflix hade en jätterolig reklamfilm i julas. Jaha. När det var de gjorde reklam för Madagaskar och det finns ju en lemur där som heter Julien. Så körde de Julien.
Vad roligt! Ja, skratta ända än till påska! Skratta ända till tanken på det jag skulle säga. Jag tänkte plantera mig här. Får du royalties från Madagaskar? Ja! Jag är så jävla sponsrad av Madagaskar. Ja, för varje revisning på Netflix så får jag 3 öre. Ja! Så gå in på Netflix och titta på Madagaskar! Hashtag sponsrad. Ja, nu står jag här. Ja, Ish kommer. Hej, fan. Ja, jag får jävla fel vinkel hela tiden. Ja, man får åka upp över. Eller emellan husen kan det nog gå. Nu kommer figgen in för... Om du svänger höger nu, Fopp. Ja. Så kanske kommer med på bild. Oj, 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 oj. Och vad långt ner du är! Ja, det var han! Jag tappade kontrollen lite. Oj! Du studsade på vingen! Häftigt! Jäklar, vad coolio! Fige! Åh, nej. Åh, jävlar! Nu var du ju rätt i fejan. Jag vill... Fan, det var ju skitcoolt ju! Det här hade jag väl sett från någon annans vinkel. Ja, du kan titta på videon sen. Ja, jag kan göra det. Jag ser på min vinkel om ett halvår. Ja, när du har klippt ihop ett montage av det. Ja! Best of. Wee. Se, där har vi dig. Oh. Wow! Wow! Det där var nära. Jag missat! Höll uppe på honom! Där är du, fan också! Det var nästan nära jag var. Nästa. Nej, jag såg på kartan bara. Jaha, jag var precis jämte dig. Men nu skit jag, nu ska jag stå där nere och titta istället. Det var ju ascool. Först hoppade jag typ över figgen och sen nästan in i dig. Jag klippte. Okay, Det var oväntat. Men du borde kunna ringa din bil nu. Ja, just det. Borde du kunna göra. Nu gör vi en sådär vehicles. Ruiner. Oh yeah. Woho! Det var nära vingen. Oh shit, vad högt. Where is my car, please? I want my car. I want a car. I see the car. Oj. Okay. Ja. Oj. Jag svarar på ett sms. Ta med dig figgen. Han är också där ute. Ja, jag ser. Don't text and fly, som vi brukar säga. Nej, det ska man inte göra. Gå, figgen! Välkommen in. Han kan ju gå in, men det går snabbare, kan jag tro. Jag kan öppna. Ja, tack. Open the doors, få sig figgen. Fan, säger du? Wow! Du hoppar över. Ja. Så ja. Wow. Jävlar. Du fallskärm också när du har landat. Det här är ett coolt, man kan snurra här och så fallskärm. Ja, det. Ja, det där var coolt. Det där var coolt. Riktigt coolt. Ja, jag ska göra om det så får ni se hur coolt det är. Ja. Nu ska vi se världens bästa stunt. Jag hittar på det själv. Det kallas triple sartomotal deluxe in my butt. Oj. In your butt. What? Okej. Okay. Så här ser den ut. Yeah! Snyggt! Majestätiskt! Skjutsar du figget i flygplanen, ska vi göra det här riktigt majestätiskt. Ja, här borta har vi mitt favoritflygplan som man kan spränga för man står på när man hoppar in i bilen. Ja, precis. Det bästaste flygplan. Där kommer du, ja. Oh! Så nu ska vi se här. Här uppe. Läskiglöv. Fallskärm försvann. Jag kommer inte ut ur planet, håller jag på att säga. Bilen. Varsågod, ut. Lugnt. Nej. Full. Då kan jag boosta iväg planen lite grann. Vänta. Det var inte mycket du. Nej, det var inte det. Jag provade förut. Jag provade med 2-3 bilar. Det rör sig knappt ändå. Det är en liten sån här grönt flygplan här. Kan man köra det? Är den bättre? Ja, det här är TNA 97300 som är då redo. Ja, den där kan du köra. Cool. Då kommer jag BNE300! Hejdå! Hejdå! Vi får se om du kan få en episk vinkel här borta då. Ja, för fan. På epic shit, yo. I need some epic shit, yo. Jag behöver sån episk bajs. Avföringen, den är episk. Oha! Oj. Bam!
Det där var ju inte riktigt meningen. Nej, jag hoppar jag stegrade lite där. Mycket. Ja, men om du kommer från andra hållet så jag hoppar bakifrån och över dig. Yeah. Så det ja. Jag var nära att krocka. Jag var nära att krocka med marken. Krocka med marken. Ja. Nu tittar jag på er här. Ja, jag står här. Ja, om du... Okej, okay, jag måste vända. Ja, precis. Det var bra när du kom emellan husen där. Du var lite lågt då, men... Okej, okay, då har vi och gör en omtagning, så att säga. Ja, men det här ska vi fixa. Tagning 37. Kamera. Action! Ja, då ska vi åka mellan fel hus. Och rakta bakhuvud där, så du får en vinge i bakhuvud. Ja. Kommer så lågt. Ja. Bakom dig där. Nu. Nej. Jag hoppar över. Långt över. Ja, du var jävligt långt över. Vi landade. Det gick lika fort där. Alltså när jag landade så var du precis bakom mig. Ja, jag råkade stänga av motorn och var tvungen att sluta igång. Hej! Det var nära där. Det var jävligt nära. Och där du låg. Det är lite trångt mellan husen med den där flygplanen. Det är inte det farliga, utan det är mer marken som är min fiende. Är det så? Ja. Det är väl platt? Ja. Ja, den är så stor också. Marken. Ja, det är ju det. Svår att missa. Nu kommer fingen! Nej, vad högt upp du var, människa. Ja, jag får komma ner lite. Jag försökte vinkla ner så jag fick som en ram. Kom ner till nu. Ja. Okej då. Oj, vänta, jag har tappat ett däck! Va? Ska titta! Kolla bakom dig! Jaha, du... Jag har aldrig tappat ett däck i GTA någonsin. Du är så jävla sned. Nej! Jag har aldrig tappat ett däck! Vad fulaste jag sett. Kan du boosta ändå då? Nej. Det går inte att boosta. Du måste ha fyra däck för att göra det. Får gå reparera. Jag måste ha alla däck i marken för att boosta. Nu har jag ju bara tre. När du sa det så tittar din gubbe. Din gubbe tittar på mig när du sa det. Han såg jättedum ut. Tittar han på dig nu? Nej, det gör han inte. Åh, fint. Pang nu. Fast synd att det inte går att boosta. Fast å andra sidan har jag hört... Jag ska testa. Jag har hört att bilarna går mycket fortare när de har tappat ett. Vad fan gör du? Han backar över. Tog du hoppet? Ja. Undrar vad som hade hänt om jag hade fortsatt att gasa bakåt. Om jag hade fått flyg... Om du kunde det går med hydran tror jag att köra flyga bakåt. Ja. Nu har vi gjort vårt... Ah! För idag. Eller vill du prova en sista grej? Jag kan inte göra någonting med jag tänkte bara att försöka flyga över rampen en sista gång. Ja, gör det. Det blir bra. Då får du ge efter dig. Men med ett annat plan då. Ska vi köra där? Ja, jag tar... Kan jag... Jag fick inte ens gå ut på rätt sida. Så ska jag stå här under... Jätteepiskt ska stå här. Men du står det ju ett fult tjockt plan här i vägen. Ja, jo, jag vet. Men YOLO. Softis! Softis! Ja. Var försiktig. Ja. Vi ska se. Hej! Oj! I'm alive! Det gick bra! Fan, jag klarar mig. Ja, visserligen körde jag framåt, men det gick ju att göra så. Det trodde jag faktiskt inte. Coolt. Om ni gillar det här, så får ni gärna tumma upp den här videon. Vi kommer ju ses imorgon såklart, något helt annat som inte är GTA. Självklart. Nu blir jag... Wow! Du räddar mig, Softies! Figgen blew you up. Ja, det är trevligt. Varför du nudda mig liksom? Ja. Ifall ni kollar på skärmen nu så finns det tre runda knappar ni kan trycka på ifall ni vill prenumerera på kanalen här. Och sen finns det lite rekommenderad video också som man kan titta på om man vill. Om man tröttnat på livet eller tröttnat på YouTube eller vad som helst. Kan du kika in Figgens kanal? Länk finns i beskrivningen. Jajamän, det är bara klicka runt där. Vi ses imorgon. Jajamän. Hej då! Hej! Hej då! Det gör ja, men så säger barn. Man ju på någon annan ska bara vi syns imorgon. Bara, japp, det gör vi. Japp. Nej, men det gör vi ju inte. Every day I'm collabing.